Hallå och välkomna till dagens film. Idag ska det bli lite moppemäcka. Jag har köpt lite grejer och ska kika lite på det här. Ja, det kommer alltså ett paket från ettans moped här. Jag köpte en kabel här, va? Det här är ju fram till 79, det är ju en 78 karossen. Sen köpte jag ett batteri som ska fyllas med syra. Jag köpte en hastighetsmätarvajer. Köpte en hel påse med smått och gott. Vi häller väl ut dem. Nu ska vi se. Köpte en sån här stänklapp. Clips till att hålla vajern till hastighetsmätaren. Batteri håller snodd. Jag köpte en likriktare. Jag vill se om jag behöver den. Eller om man kan använda det befintliga som var i. Passade på att köpa en konding. Detta är fästen för bakskärmen. En lite blinkare eller? Lättast i världen. Det var en tom kartong. Jaha. Det får nog ta upp med dem. Och sen detta är ett eller en tuta rättare sagt. Ja. Backningssats och två koppskruvar och sen en säkringshållare. Det här var lite komiskt. Den var helt tom. Ja ja. Man kan inte få allt. Jag beställde även handtag men det fick jag inte med. Här, jag har ju lite delar här som hängde med. Det är skärmar. Det är en ny och en gammal. Men de är inte riktigt rätt modell tror jag där fram. Så ska jag använda den gamla. Här är pakethållare. Lite motordelar. Känns lite allt möjligt här. Ett styre. Den är inte kvar i den här röda dekalen som någon efterfrågare. Här är lite annat smått och gott också. Nej, så min första uppgift är att fylla på lite syra i batteriet. Det verkar som att man får inte med syra nu för tiden. Och här hade jag en gammal laddning från när jag köpte till en bil eller någonting. Man ska ta väck den här avgasningsgrejen. Som tur var så har jag varit duktig och köpt sådana här pipetter en gång i tiden. Jag vet inte om man får åka in till företag som säljer batterier och sånt. Men det känns ju dumt att komma in med ett batteri till en firma som säljer batterier. Så tur jag hade lite hemma. Gott av att vara av med den här. Nu ska det här stå och gå till så en stund. Jag ska ta lite mer. Jag tar från ett gammalt batteri. Om inte det funkar så får ni reda på det. Eller? Det blir inte långt ifrån fullt. Nu är det fyllt här i alla fall. Nu ska det stå och vila en timme. Men jag tänkte att vi kan passa på att kolla om det är någon malla i det. Kolla. 6 volt. Fräckt. Funktionstesta tutan. Anledningen till att jag började med att bara beställa hem en kabel här var att det är försöka få lite ordning på det här hit här. Det ligger ju någon
Ser ut som en tändspole från en bil också. Sen ligger det en likriktad brygga, den kanske jag ska använda. Men alla de här blåa kablarna är inte så kul. Nej, så det är ju gjort en del. Ni ser, man har bytt lampa. Så där hänger lite kablar. Där hänger lite kablar till reglagen på styret. Sen här inne, jag tror att det går att fiska upp kablarna från motorn. Så det blir lite spännande det här, tror jag. Men jag ska bara riva ut lite kablar här. Och det slipper ni se. Det är knappt det vi ser det själv. Usch, jag gillar inte sådär. Jag har tagit bort tanken och sadeln och håller på. Ja, nu har jag nog hittat rätt elschema i alla fall. Så jag håller på att harja lite här. Säker reda ut vad som är vad. Men jag ska nog sätta mig lite mer lugn och ro och skissa lite mer här. För nu har jag lite hum om hur kablarna vet i alla fall. Då ska vi se här. Jag har nu... Ja. Jag har beställt mer grejer ifrån ettan. Så jag har beställt en ny tändspole. Jag har beställt lite... kablar i rätt färg och sånt. Men jag har gjort en tillfällig inkoppling här nu av systemet. Jag har likriktaren. Satt på lite krympslang här. Och batteriet har jag inte kopplat in ännu. För jag tänkte provstarta mopeden faktiskt. Med egentligen bara de nödvändigaste grejerna. Blinkers och sånt har jag inte fått hem än. Så vi får väl se här. Vi ska ta och testa om vi har någon gnista. Nu har jag tändningen i gnistläge. Jag höll på här med i tändningsläge. Ja, ni ser. Det var lite svårt att hålla. Men det kom någon gnista i alla fall. Så jag ska slänga på tanken här nu och göra ett test. Får vi se om det är liv i den. Det är lite begränsade framgångar. Stiftet blir väldigt blött. Soppa får den fram. Gnistan är väl inte super... stark. Jag har två olika stift här. Här är ett liggande. Jag ska ju få hem en ny tändspole snart. Men elektrodavståndet är 0,6 ungefär. Så nu tror jag knackar ihop det till 0,5. Nu är det 0,5. Jag ger det något försök till här. Jag skulle vilja ha någon form av tendens till tändning. Här inne sitter ju brytarspetsen och jag testade och kollade så avståndet där inne var 0,3-0,4 ungefär. Det syns inte riktigt här nu. Och sen kollade jag när kolven var i precis när den vände där och går ner då, så att tändningen så att det öppnade så att den tänd på vägen ner. Jag vet inte om det finns några markeringar här. Jag har inte kollat så noga. Men det kändes som att det inte är helt tokigt i alla fall. Jag bytte tändkabel nu, får vi se. Det går inget bra.
Jag behöver nog lite frisk luft. Det är rena Lützendimman här inne nu. Det jag gjorde på den nu. Dels bytte jag tändkabel och sen är på att juxa lite med... Ja, det är bara tillfälligt system nu tills jag har fått hem alla grejer. Men nu vet jag ju att den funkar i alla fall. Men starten, jag vet inte riktigt om det är flottören eller något hade hängt sig. För när jag ställde mappen rakt upp så... Det var då jag fick igång det. Sen om det berodde på det eller vad det nu var. Men det skulle ju kunna vara så att flottören glappade lite och hängde sig i sidleden. Vi får testa lite mer sen. Men känns väldigt gött och hela lokalen är helt full av tvåtaktsrök nu. Ja, jag är sjukt nöjd. Ganska gött. Stort steg att bara få igång den. Jag känner mig grymt nöjd i alla fall. Men det blir mer. Det kommer mer här snart. Så bara få hem lite grejer med. Nu är det en ny dag. Nya möjligheter. Jag har fått hem lite grejer. Från ettans mopeder. Det som saknar. Jag har fortfarande inget blinkersrelä. De missade nog att läsa mitt mejl. Men jag ska kontakta dem i veckan. Men jag fick grejerna innan helgen. Fantastiskt bra. Sen fick jag en tröja från Boråsarna. Så, ja, det kanske så här det går idag med moppen, vem vet. Tack för tröjan, riktigt bra. Vi kör väl igång. Jag köpte ett nytt kedjeskydd. Det var, såg inte så original ut andra. Köpte nya backspeglar. Jag köpte blinkers, tändstift, lampor, kablar i rätt färg. Jag köpte en tändspole och så lite tändhatt och sen lite den här monteringssatsen för hastighetsmätaren. Sen har jag en DT så stående så jag köpte faktiskt en CD-box till den. Så det jag saknar nu är som sagt var blinkrelät då. För att vara lite logisk här nu så tänkte jag innan jag, nu vet jag gnista. Så nu tar jag det nya stiftet. Kolla så jag verkligen har gnista på stiftet. Och sen testar jag samma förutsättningar med den nya tändspolen också. Ja, det var en liten svag gnista i alla fall. Så då ska jag ta och sätta lite en annan tändspolen. Nu har jag lagt typ en timme på att googla på placering på den här. Den har ju skruvar och allt, så den borde ju ha en fast position. Enda stället jag hittar som är någorlunda vettigt. Men jag tror inte den ska sitta där. Jag misstänkte att jag saknar den här plattan som batteriet ska hållas i och att denna även ska sitta där då. Så jag får väl leta mer delar då, men det kan man ju skruva dit efteråt. Så den här får jag lägga lite löst vad den är jordad så att säga. Men det är lite irriterande när man inte hittar några bilder. Jag har googlat runt som tusan utan att hitta någonting. Inte ens i reparationshandboken hittade jag sånt. Men. Här ska man ju gänga in den här. Sitter som en skruv där. Så. Sätter jag den bara så. Den borde vara tillräckligt med jord där. Så. Det kom ju en grön, en gul, en svart från tändningen. Det ska egentligen komma ljusblå också på den här, men den har ju ingen kontakt då för neutralläget vad jag har hittat i alla fall. Så, men jag gillar ju när saker är i rätt färg och så. Så jag köpte faktiskt grön och så har jag en gul kabel.
så kopplar vi den gröna därifrån till dig. Det ska ju vara ett kontaktstycke från motorn egentligen. Och för att det inte ska bli kortslutning så använder jag sådana isolerade så att de ligger och gnager i motorn. Så. Då var den gröna. Då ska jag ta och ersätta den här. Som är den gula. Ja, ni ser kanske bättre här. Det är alltså, denna ska bli gul. Här är den gröna. Jag körde med dubbla lager krympslangar på LED-skarven där. Och sen, här är den svarta med då. Vita till likriktaren. Och den röda till den rödvita på likriktaren. Här har vi saker till blinkers och bakljus. Och sen är det även för bromsljus här med bromsljuskontakt. Ja, det där är det gula. Det är för bromsbrytare och liknande där. Men det har jag ju inte på denna heller. Och här är det för tändspolen och sen då plussen avsäkraren här. Sen har jag dratt kabeln inne här ut. Och sen igenom den. Och sen ska allting upp i lamporna och kopplas ihop då med det i framänden. Nej, jag ska leda på här och skarva lite kablar. Det hängde ju med mätarhus och tändnings. Ja du, det skulle man inte lossa. Och så antar jag att det ska sitta så här. Så skulle det nog vara. Kändes helt okej. Men då ska vi nog vrida på den här. Så. De här var sylvassa. Jag hade lite såna här gummigenomföringar. Såna här. Så jag har klippt hål igen här nu. Och så tar jag och trär i de här kablarna igenom här. Så blir kablarna lite skyddade eller vad? Det är synd att de ligger och gnags av. Vet när det var den här lyktan när jag kommer i. Det är väl någon eftermarknadslykta det här också. Och se om allt får plats här inne med. Mycket kablar som ska in i lampan. Ja, jag fortsätter med det här i alla fall. Jag beställde 4 stycken blinkers till en Yamaha då. Ja, den ser bra ut. Det är med mötter alltihopa. Den ser bra ut. Sen fick jag denna. Den. Denna ser också bra ut. Och detta är till ett bakljus. Så den är helt annan. Tjocklek på axeln. Och sen saknas det mötterna. Så jag fick 3 stycken som var rätt som enligt beställningen. Och en som var fel då. Så rätt snygg ut i sig. Den med lite kraftigare. Kanske jag skulle funka på denna med. Men det hjälper ju inte när jag bara fick en. Så ettans mopeder. Det var nästan rätt i alla fall. Inte helt rätt. Så nu. Ja, jag skruvar ihop. Det jag kan i alla fall. Sjukt irriterande. Om jag skulle vara riktigt ärlig. Jag kollade på lite olika sidor. Så att ettan här nu så. Stod det ingenting om att det innehöll lampor. Och på någon sida som sålde likadana produkter. Så. Stod det inte att det ingick lampor. Så jag beställde det med. De kostade 20 spänn styck. Det var lite onödigt. För det ingick ju. Så det var ju bra. Att det innehöll lampor i kittet. Om vi tittar här i nu. Så har jag kopplat in. Blinker såna här på den gröna mörkgröna. Den går till den på högersidan. Om man sitter uppe på moppen och så att säga. Och detta är vänster blinkers, den mörkbruna.
Sen har jag kopplat ihop ljusblå med den blåa kablarna, den blåa här. Jag har kopplat ihop tändningslåset med de kontakterna. Bruna kabeln här, den är ju för att mata blinkerskretsen. Så detta, det här är ju blinkers, det är ju från den här då. Och sen har jag kopplat in även den här hel- och halvljusgrejen här som det kom in här. Det ska jag mata lampan med då. Så här är en jordning som jag ska jorda ner egentligen. Så jag behöver nog göra någon special där. Så hitta en jordpunkt på den. Så kanske ska jag fast i lampan här. Till utan gjorde jag en egen. Den här ska ju bli jord här inne någonstans har jag tänkt. Sen drar jag ut de här. Jo, här nere till tutan då. Skruvar dit den. Jag bara sätter på vanliga kabelskruv på den. Det blir inte så jättesnyggt så. Nej, så det jag ska koppla ihop. Det jag ska koppla ihop här nu. Jag ska göra något för jordningen här. Ja, nu har jag satt på det här. De här grejerna. Det var lite för dålig kräm i batteriet så jag kunde inte provköra. Men nu sitter jag grejerna här som det ska i alla fall. Jag ser om det blir något liv i det sen när jag hinkar igång det här. Det börjar naturligtvis att regna ut av tusan nu. Men ska vi se här hur det biter. Tändning på. Åka lite kanske. Jag tar väck batteriet här och isolerar den 12 volts sladden som går där. För jag tror man måste ladda det batteriet för att det ska gå riktigt bra här nu när jag testar så här lite. Måste jag ta lite mer delar så blir det ännu mer FSZ framöver. Jag har lite små grejer jag måste fixa med. Och framförallt få rätt grejer. Men jag känner mig grymt nöjd i alla fall med resultatet hittills. Som ni ser här så testade jag faktiskt den blinkersen jag fick. Den som var felaktig. Och när man testade på plats så var den här som skulle vara från 80 eller 78 till 87 eller någonting. Det var det här hålet. Det var typ 25 mm
Om man mätte på den andra blinkersen, den här var det 24 ungefär som mest. Och då passade denna. Så jag gör så att jag beställer en sån också. Man ska ändå ha mer grejer därifrån nu, tror jag. Nu när man vet att moppen går så kan man lägga lite mer pengar på den också. Så blir den bättre och bättre. Nu är det lite elgrejer kvar. Reda ut. Så när det blinkar eller ett. Som fattas. Och sen, det är en del grejer som inte funkar riktigt som det ska. Så jag ska ta och kolla över elschemat lite mer här. Se så det blir rätt alltihopa då. Så ha det nog riktigt gott. Så ses vi snart igen. Hej hej.